Jocke! Här har vi då Göran. Ja, det är gratulerar han har fixat.
idag. Jag vann 5-0 första. Under matchen är sen mot. Och jag vann 5-0 bil. Ja, det är bra. Du är Lasse, du vann också med 5-0. Ja, just. Här har vi Björnsson. Ringer. Gammal veteran. Ja, Birger, vad tycker du om dagen så här långt? Så här långt, allt fel. Fortsättning följer, jag ska se senare. Det blir hårdare. Ja, det sa då Orland. Ja, det blir bra. Tack. Ja, jag ser fram emot landskampen framförallt. Du är Niklas. Oj då, mitt i allt så tog de mig på bar gärning. Ja, nu är det väl hyfsat. Fick du någon mat idag då? Ja, jag fick med en liten snitzel med ärter som jag hatar. Det gick ner ändå? Ja, det. Hur är det med dig då? PK här. Jag tror han vet att jag filmar honom. Nu är det PK, är du nöjd med det? Den är bra. Hur bra? 1 till 10. 9,5. Låter det bra i den? Ja, det finns ju bättre grejer. Jag kan inte säga att det är det bästa. Det kostar mer om man ska ha det bästa. Hur mycket kostar den då, PK? Ja, den kostar pengar. Nu spelar färdigt första gruppspel. Här står Pontus och funderar vad han kom på att ta till. Vi ser vad det är. Ja! Så sa han.
5-0-0. 8-8 har jag, vad tror ni? Jag vet att jag är Göteborg. Jag känner att jag får säga vad de vill. Har de inte skrivit nya regler så gör jag att jag är Göteborg. Sen vem är det som åker ut? Ja då! Mest har ju två månader.
Thank you.
Sluta filmen, det är ingenting att se.